Bara först, vem är då? Vem är Supersigne? Supersigne är vår dotter, Signe. Som sen hon blev sjuk fick hon heta Supersigne. Fast hon får superkrafter. Och hon fick ju leukemi, hur ska jag säga, sensommaren 2019 bara. Så att vi är ju mitt i processen. Och då var det väl så att vi kände det. Ja, men det är så häftigt det där. Just med super, det är superkrafter och det är väldigt inspirerande att bara höra ordet. Vi har ju, det sticker ut. Du ser ju på min arm, jag har ju en supernora, en supersigne, supermorris och sen har vi Melinas älskar livet och sen är en super Zoe på väg också. Ja okej, Zoe. Så det finns otroligt många superhjältar. Ja, du har ju hela... Jag behöver snart inte långärmat. Jag kan klä hela armen med bara armband. Ja. Har du alltid på dig? Alltid. Denna? Är det så? Jag tar endast av med dem när jag duschar. Annars sover jag med dem. De ger mig så mycket kraft. Jag får lite ångest om jag tar med dem. Så att, ja. Vad fint. Det är power. Det är power. Ja. Under början av 2020 uppmärksammade jag ett stort antal gåvor som inkommit på Barncancerfonden Mellansveriges konto. Gåvor märkta med Supersigne och insättningarna bara fortsatte. Så vem var Supersigne? Det här ledde fram till mitt möte med Linnea Andersson, Signes mamma och hela den sprudlande familjen från Hudiksvall. Familjen som redan från första dagen efter att Signe drabbats av cancer och blev just Supersigne startat ett insamlingsprojekt till förmån för Barncancerfonden. Insamlingen går ut på att tillverka och sälja armband, mössor och nu också shoppingkassar. Allt i Supersignes namn. Och det här blir bara större och större. Familjen är fortfarande under behandling och jag fick förmånen att träffa Linnea en eftermiddag mitt under en behandlingsvecka i Uppsala i slutet av april. Vad bra, vad bra. Du har fått kaffe, det finns frukt och det finns vatten och allting. Perfekt. Du ska ju få berätta om Supersigne och er historia och den som ni är mitt uppe i just nu. Ja, men precis. Och sådär. Men jag tänkte, vi börjar lite lugnt, ungefär som vi gör i teamet på Barncancerfonden. Då kör vi alltid ett incheck. Vi checkar in. Och det är liksom, hur är läget? Det är bra. Bara rakt av. Så jag frågar dig, hur är läget? Det är bra. Det är bra? Ja, det är bra. Trots omständigheterna så är det bra. Hur har dagen varit idag? Dagen har varit bra, tycker jag. Ja, jag tycker nog det mesta är bra. Livet går framåt. Det gör det. Ja. Annars om vi ser, nu är ni här i Uppsala och så på sjukhuset, men annars i er vanliga vardag, om vi bortser från allt runt omkring. Hur ser det ut för dig och er, hur ser ert liv ut just nu, annars? Ja, livet. Ja, men det är alltså... Det är svårt att komma ihåg vardagen innan. Det här har ju liksom blivit en ny vardag, så det är lite svårt att tänka tillbaka hur var det förut eller så. Men vi har väl kommit in i de här nya rutinerna. Mm. Och ja, det är ungefär som att vara föräldraledig. Två barn hemma på heltid. Mm. Så det är fullt ös. Fullt ös? Ja, kan man säga. Ja. Just det, och för att det är ju också, det är den 29 april idag, mitt i brinnande coronatider. Mm. Så med tanke på det, hur ser livet ut? Alltså sen Signe blev sjuk så har ju det här livet med en viss distansering. Man tvättar händerna, man är noga med hygienen. Så egentligen så tycker inte jag än så länge att vårt liv har påverkat så mycket av just corona. Mm. Och hon fyllde ju 4 år den 17 april och vi hade kalas i 3 dagar. För att glesa lite på med tanke på de rekommendationer som är så hade vi hela fredagen, lördagen och söndagen med folk och så. För hon måste ändå. Det är så ett kalas ska vara. Det var ju som ett bröllop på 1800-talet. Så här, 3 dagars minst. Hon tyckte ändå inte att det var tillräckligt långt. Inte för tillräckligt mycket kalas. Och det var, men hon var ändå nöjd. Men ja, det kunde vara lite. Men var ni inne och så då? Eller hade ni några varianter? Ställde ni om? Nej, vi var faktiskt inne. Ja. Det var lite för kallt för att vara ute. Mm. Och så hade hon unicorn-tema och regnbågstema. Så några var utklädda, enhörningar och regnbågsclowner. Och
Det här med enhörningar, det tycker jag är intressant. Vad är det egentligen? Varför är det så populärt? Jag vet inte om det finns några sådana direkta barnprogramsfigurer eller filmgestalter eller sådär som är enhörningar, men det är ett fenomen. Ja. Alla barn älskar enhörningar. Det är en sagofigur, men varför är det just så populärt? Jag vet inte. De är magiska. De är magiska, ja. Jag vet inte. Det är en sagofigur. Vad kan de göra då? De besitter de magiska krafter. Ja, superkrafter kanske. Ja, superkrafter. Ja. Supersigne. Ja. Precis, apropå det då. Supersigne, jag tänkte vi skulle börja. Jag har lagt fram en bild här. Ja, och det precis. Det är Barncancerfonden Mellansveriges kalender för 2020. Och där har vi en bild på Supersigne. Ja. Vad är det vi ser? Det där är Supersigne den 24 september till och med. Mm. Då hade vi Walk of Hope i Hudiksvall som arrangerades. Och det var ju helt galet. Stort. Så fantastiskt mycket kärlek. Mm. Hon sitter ju i vagnen här och det ser i alla fall ut som hon gör det här tummen upp. Det är det som är så kul. Ja. Och så sitter det olika typer av sponsorer på en tavla bakom. Ja, men precis. Det är en ganska rolig bild. Ja, det ser ut som hon gör tummen upp. Hon mådde ju faktiskt jättebra just den dagen. Och det var vi tacksamma för. Ja. Jag tror hon kände av de positiva energierna som var där och gav henne ännu mer kraft faktiskt. För vi har ju ett citat med också. Det står ju så här i bildtexten. Så mycket kärlek på ett och samma ställe. Den energi och styrka det ger i mardrömmen. Och det var du som sa så då? Ja, det är ungefär så det är. Ja. Och speciellt den dagen såklart. Men eftersom vi bor i Hudiksvall som är en ganska liten ort, så vart vi än går så är det ju verkligen folk som bara peppar och kramar och skriker. Ja, nu kramar vi inte, men de liksom verkligen, de flesta vet vem man är och de flesta ger otroligt mycket energi. Så Walk of Hope är etablerat? Ja, det kommer en repris. Och det blev lite extra nu då? Supersinne. Ja, men precis. Ja. Vi får se vad vi... Du ska få berätta mer om det. Första gången jag hörde begreppet supersigne, det var ju just i samband med kalendern. Men sen också när jag har suttit och tittat på alla pengar och gåvor som kommer in till föreningen. Då noterade jag ju att det strömmar in pengar i supersignes namn. Så därför var jag väldigt nyfiken också att följa upp det här och titta lite närmare på. Vem är supersigne och vad är det som händer? Och vi har ju träffats innan en gång och pratat lite om det här och så. Men jag tänkte att du ändå skulle få berätta det. Bara först, vem är supersigne? Supersigne är vår dotter, Signe. Som sen hon blev sjuk fick hon heta supersigne. Fast hon får superkrafter. Och hon fick ju leukemi... Nu ska vi se, sensommaren 2019 var det. Så att vi är ju mitt i processen. Mm. Och då var det väl så att vi kände väl att vi ville göra något mer. Vi ville hjälpa andra i samma situation. Och då började vi palla armband. Mm. Med supersigne. Som ger en superkraft såklart när man har den på sig. Och framförallt för att visa, det är ett stöd för oss att vi ser att folk, så många bär våra armband. Och sen har vi en fantastisk farmor som har sytt mössor. Jag tror hon har sytt nästan 250 mössor och pannband som vi säljer på Ombonat hemma i Hudiksvall. Och det är alltså en liten butik? En då. Lokal butik. Inredningsbutik och sådär. Ja, precis. Så där säljer vi alla supersigne produkter. Och nu senast så har vi faktiskt tagit fram en ny tygväska. En sån här liten tunnare shoppingkasse. Och en riktig liksom, mathandlarkasse som vi har fått sponsrade av ett företag hemma. Så vi har tryckt upp 100 stycken som går rakt in till Barncancerfonden. För vi vill göra skillnad och tillsammans kan vi göra skillnad. Ja, jag har sett dem. Jättefina. Och du har armen full med armband också. Ja, jag har massa super. Ja. Andra men super det här är också. Alltså en insamling till förmån för Barncancerfonden i Sverige. Då. Om jag förstod det rätt så det här var ju någonting ni satte igång med ganska omgående. Mitt under er behandling och sådär. Och det är ju lite intressant. Hur kom det sig att det blev en insamling och att ni engagerade på det här sättet mitt uppe i er egen så att säga, svåra situation? Ja, alltså själva det som startade var väl egentligen Walk of Hope. När de nära kände att de ville göra skillnad. Och liksom, vad kan de göra? Och sen så liksom, då satte vi igång att alltså,
Vi får inte välja vårt liv. Livet tar vissa vägar som vi bara får följa. Mm. Men vi får välja vårt synsätt på livet. Och då kände väl jag att det enda jag kan göra är ju hjälpa andra. Och då tänkte jag att ja, men, då börjar jag med att pärla. För det är ändå liksom ganska enkelt sätt. Mm. Och sen började jag liksom spinna vidare på det. Mm. Att, ja, men det var också skönt att fokusera på något annat ibland. Sitta där vid köksbordet och pärla. Det var liksom lite terapi. Ja, det är lite terapi. Just då kan man glömma cancer och sjukdom och så bara fokuserar man på något annat liksom. Så vilka är det som pärlar nu? Det kanske du sa. Är alltså det framförallt, Signe pärlar en del. Ja. Stora syster pärlar en del. Sen är det fortfarande ja, en otroligt... Ja, det är många nära och kära som pärlar. Mm. Ja. Det har blivit stort. Det har blivit stort. Jag tror nästan vi har pärlat 400 armband nu. Ja. Som så ni säljer då och via butiken också. Ja. Tillsammans med mössor. Ja. Och det var det farmor som... Det är farmor som syr. Wow. Ja. Som det står Supersigne på också. Precis. Jag designade en logga, Supersigne, som jag beställde. Och så den syr vi fast på alla mössor. För att se. Vad häftigt. Ja, jag har ju sett dem som sagt. Mm. Och vi får väl publicera lite bilder igen här. För att visa upp ja, precis. Alla fina saker. Men jag tänkte också rent allmänt sådär. Vill du berätta bara lite om hur det begav sig? När Signe blev sjuk. Hur började allting, om man kan dra det kort, som en liten historik, en bakgrund till allting? Alltså, Signe var ju frisk. Det var det som var så konstigt. Mm. Hon hade lite ont i ett ben, som vi trodde var växtverk. Och hon var i 3-årsåldern? Ja, hon var dryga 3. Ja, precis. Okay. Så det började egentligen ja, strax efter hon hade fyllt 3, att hon hade lite ont i benet. En dag i veckan, någon timme så där på natten. Vi trodde såklart det var växtverk, så det var inga konstigheter. Och det var inte... sa också på BBC? Nej, vi pratade inte så mycket. Från början så var det väl liksom att ja, nej, men hon är väldigt trött. Ja, men det kan man vara. Hon har problem med magen, så det är hon lite trött. Ja. Och sen så liksom eskalerade den där smärtan. Men det var fortfarande bara en dag i veckan. Eller en kväll, eller en natt. Men sen eskalerade den och då skrek hon i ett dygn att hon hade så ont. Och ville hon inte gå. Mm. Och då kände jag att nej, nu måste vi kolla upp vad det är. Mm. Och sen tog de ett blodprov och sen gick det väldigt fort. Mm. Det var på fredagen som vi tog blodprovet hemma i Hudik. Och på måndagen så var vi på Akademiska. Mm. Men jag är också tacksam för att det gick fort. Ja. Att, och då ja, var vi på plats. Det är ingen längre procedur att få det första nej. Svaret på vad det handlade om efter ett blodprov. Nej, de gjorde blodprov och sen så gjorde de benmärgsprovet på måndagen när vi kom ner. Mm. Och då var det bara liksom, då kör vi. Mm. Så det var ganska omtumlande. Det gick ju fort, men ändå... Ja, det var ändå bra liksom att det kom igång så fort. Själva beskedet då, cancer, så där, vad hade du för relation till det ordet, det begreppet innan och just då? Gick det att ta in? Nej, det var en jättechock. Vi förstod väl att något var fel när sköterskan säger att ja, men ni kan sitta ner och vänta en stund. Och vi hade ju lämnat stora syster på poolparty. Mm. För vi skulle ju bara ta ett blodprov. Och sen så liksom säger hon så här, ja men sitt ner och vänta. Och sen bara, ja men ta ett rör till, hör jag sköterskan säga. Och tänkte jag, nu är det något som inte stämmer. Och då såg de ju direkt att blodet var så ljust. Och när hon kommer in, och vi fick, först kom en läkare, kom nästa läkare. Och de gick in och ut och bara, det är något som inte stämmer. Och sen när hon säger liksom, ja det är som ni tror, hon har cancer. Hon har leukemi. Då var det som att det bara föll. Jag bara stirrade på sköterskans skor, kom ihåg. Jag såg hennes fot bara satt och vackla fram och tillbaka. Liksom. Mm. Ceris sko som åkte. Och jag tänkte, gud vad händer? Mm. Jag hade inte så mycket relation egentligen till ordet. Jag har haft tur så att vi inte haft så många som varit drabbade i min närhet. Så. Och de som har väl haft bra cancer, om man säger så. Mm. Så att det var en liten chock såklart. Nu har det gått ett tag. Tänker du på annat sätt idag vad det gäller själva begreppet cancer? Klingar det på ett annat sätt? Har du skaffat det? Ja, alltså egentligen inte. Vi var nog ganska fast beslutsamma på en gång om att det kommer gå bra. Liksom. Mm. Jag googlade ingenting. Vi tog inte upp telefonerna. Utan vi bara, vi måste vänta liksom, på det. Beskederna de ger oss. Inte bara, för det finns så mycket som man kan hitta som inte alls ens är sant.
Så vi kände väl att nej, men det här kommer gå bra. Vi kommer fixa det. Så att vi bestämde oss ganska fort att det är den inställning vi får ha. Mm. För det är det enda vi kan liksom påverka. Vår inställning kommer göra skillnad. Mm. Sen är det klart idag. What? Ja. För behandling sattes väl in omgående då såklart? Ja, det gjorde det. Pang på. Ja. Vad var viktigast just då när ni påbörjade den här, som man säger, resan då med behandlingar och det helt den nya situationen? Vilket stöd och vilken hjälp var viktigast för er i början? Oj, ja, alltså vi hade otroligt stöd och hjälp av alla nära och kära. Från matlådor, de var hemma hos oss och städade huset. Så fort vi var borta så var det liksom, fick jag ett meddelande. Då hade de tagit vår extra nyckel och städat hela huset. Och de lagade mat. Och det var ju, för det där vardagliga, den energin hade man inte alls till början. Den var liksom, man hade fullt fokus bara på att ta hand om Signe och stora syster. Och få den lilla. Mm. För stora syster, hur gammal var hon då? Hon skulle bli 5, ja. Så hon var lite... Mm. Ja. Och hur reagerade hon, Ines? Hon fanns sig nog ganska snabbt. Hennes första ord var ju liksom när vi skulle åka ner till Uppsala. Mm. Då var det så här, jag klarar mig mamma, det går bra. Mm. Mm. Och det var ju väldigt jobbigt, såklart. Att, och hon visste ju redan då att... Mm. Ja. Men att hon tar på sig den rollen att bita ihop, att vara stark, det förstår jag, det måste jag... Det var jobbigt att se henne liksom. Hon är ju liksom, eller hon var ju då inte ens 5 år och liksom, som sagt, skriva in i den rollen och bara så, jag klarar mig mamma, ta hand om Signe ni, så klarar jag mig. Och det var ju jättejobbigt, såklart. Och det är fortfarande sjukt jobbigt, men hon är verkligen världens bästa stora syster. Hon tar hand om Signe hela tiden och liksom, ja, Signe, vi kan göra på det här sättet om inte Signe klarar av någonting. För att hon fick ju, hon blev jätte dålig i början av sin behandling. Hon satt ju i ett soffan i ett halvår. Kunde inte gå. Hon hade så ont. Och liksom Ines har alltid hittat sin grej att hjälpa Signe liksom, att men vi gör på det här sättet, om inte du kan göra så här, eller ja, men det kunde inte jag när jag var 3 år. Jag kan inte när jag var 4 heller. Men jag har lärt mig nu när jag är 5. Så liksom hela tiden motivera Signe, och det är fantastiskt. Så hon har underlättat. Man vet ju hur syskon kan vara, vilka relationer som finns och hur de peppar varandra hela tiden. Ja. På gott och ont i vardagen. Absolut. Jag kan tänka mig vad det betyder. Ja. Att ha ett syskon som finns där och som representerar det vardagliga i familjen, i livet, det mest naturliga också. Att ha det som komplement, eller, och sina föräldrar och alla nära och kära naturligtvis. Ja. Det kan jag tänka mig betyder väldigt mycket för... Det, för det drabbade barnet. Ja, jag tror att det har varit avgörande för Signe faktiskt. I många fall. Ja. Väldigt många fall. Ja. Och de har verkligen en speciell relation. Mm. Så är det. Och sen har hon såklart, det inte skulle alltid vara lätt att vara stora syster och få avstå väldigt mycket. Såklart. När man har en sjuk lilla syster. Mm. Men ja, helt fantastiskt. Mm. Så alla kommer komma starkare ur det. Så är det. Och sen på sjukhuset och hela vårdapparaten. Och sen kommer ändå vissa saker som är goda ur det här beskedet. Och det är väl att livet är verkligen här och nu. Och man uppskattar små saker. Mm. Och det får man ändå liksom ta till sig. Det är klart. Vad kan det vara inte, till exempel? Jag är klart att jag inte hade valt det här livet om jag hade... Om jag hade sluppit. Men nu är vi här och då får man liksom tänka på de sakerna som man faktiskt... Ja, men vi blir starkare som familj. Man får en annan kontakt med nära och kära. Man kanske säger de sakerna man ofta tänker faktiskt. Mm. För man vet att ja, men det kan vara sista. Liksom. Mm. Och livet förändras väldigt fort. Och då gäller det att ta tillvara på det. Här och nu. Mm. Det är verkligen så. Har ni hunnit träffa andra i...
i liknande situationer och sådär. Jag vet, ni var ju aktiva insamlare redan innan ni blev medlemmar i föreningen i Barncancerfonden mellan Sverige och sådär. Men nu är ni medlemmar i alla fall, det vet ju jag. Och sådär. Har ni hunnit tagit del av någonting? Nu är det ju lite avblåst det mesta här vad det gäller aktiviteter och sådär. Men har ni kommit i kontakt med föreningen någonting, med Barncancerfonden och... Har det betytt någonting? Ja, jo, men vi var iväg på ett julbord hemma i Hudiksvall på Ystergården faktiskt med Barncancerfonden. Ja, och då träffade vi ju några andra familjer. Ja. Det var ganska många som var med. Och det är alltid liksom, det är svårt att förstå om man inte har varit med om det. Mm. Så det är väldigt skönt att träffas i liknande situationer. Och sen, också bara att ett julbord kan betyda att man ändå möts i det. Ja, alla var ju där och alla visste varför alla var där. Ja. Så att det var liksom... Ja, det var jätteskönt. Så det har ju varit betytt mycket. Och det är väl sant så. Men er insamlingsverksamhet fortgår i alla fall ju. Ja, det gör den. Ja. Vi får se vad som kommer näst efter tygkassan. Det är en ganska stor apparat. Ja, jättekul. Det är mycket idéer. Ja, och mycket idéer. Mycket idéer som brinner. Om vi tar igen så är det alltså armband som alla hjälper till att pärla. Mm. Och det är mössor som farmor syr. Och nu är det också tygkassar som säljs i butiken då ombonat i Hudiksvall. Men det går kanske att få tag på de här artiklarna på annat sätt också, eller? Ja. Om man nu sitter någon annanstans, i regionen och verkligen suktar efter de här sakerna, hur gör man? Ja, då är klart att då får man höra av sig till mig på Messenger eller Instagram eller något. Så kan vi lösa det. Ja. Eller så får de ta kontakt med dig så får du ta kontakten med mig. Absolut. Ja. Det är klart att sitter man i Skåne och vill ha en tygkasse så ska man såklart få en tygkasse. Ja. Eller en mössa, eller ett armband. Mm. Så det löser vi. Ja. Det är inga problem. Det låter ju väldigt roligt. Och det är kul. Ja. Ja. Och framförallt kul att det är så många som vill ha våra produkter. Ja. Och stödja Signe och alla andra superhjältar såklart. Ja. Och att vi i framtiden gör skillnad. Mm. Jag tänker, man är kanske olika. Vissa kanske inte i er situation skulle orka med och på en gång dra igång en sån här grej. Nej. Men det är väl för att man tacklar saker och ting på olika sätt kanske. Jag tror det. Ja. Ja, för mig har det varit väldigt viktigt. Väldigt viktigt från början att göra skillnad. Mm. Liksom. Mm. Vad får du då din styrka ifrån? Du är ju också en superhjälte ju. Alltså fake it till make it, säger jag bara. Jag låtsas vara pigg och glad och sen är jag egentligen jättetrött. Men, men har du någonstans du får din styrka, din energi? Hur laddar du dina batterier? Det är nog från mina nära och kära. Som ger mig otroligt mycket energi faktiskt. Så att det är för mig väldigt viktigt att omges med människor som ger energi. Och en del har jag tyvärr valt bort. För många pratar ju om att i stunden hitta sätt att överleva. Ja. Om man beskriver det så. Ja. Jag hittar nog mer sätt på att leva. Ja. Det är inte bara, handlar inte bara om att överleva, det handlar om att leva. Mm. För mig känns det mer så att jag vill leva. Ja. Inte överleva. Ja. Sen tror jag någonstans när man kommer i det här och får ett sånt här besked, så man får liksom en styrka utifrån. Jag vet inte. Det blir som en sån tigermamma som bara växer igen. Mm. Man gör ju allt för sina barn, så är det. Och då hittar man någon inre styrka som man bara... Superkrafterna? Ja, lite så är det. Mm. Såklart. Mm. Man har inte så mycket till val heller. Nej. Så att, ja, man hittar dem. De kommer. Mm. Man orkar mer och man kan mer än man tror. Mm. Och ni är ju mitt uppe i det här fortfarande och så. Men ni har ju varit med ett litet tag och det är väldigt, väldigt inspirerande att höra dig prata och sådär. Har du någonting du kan säga till de som får sitt barncancerbesked idag? Finns det någonting att redan från början dela med sig av när man själv har varit där och varit med om den på den stunden? Alltså det blir bättre. Ja. Tiden tar en framåt och det blir bättre. Så är det. I alla fall för de flesta.
såklart. Och ja, nej, man får försöka leva här och nu liksom. För mig så var det nog väldigt svårt. Jag är inte sån som person som kan ta bara dela upp allt i jättesmå mål som vissa minut för minut eller, utan jag måste ha ett större mål, för annars så hade jag liksom, det blev för luddigt för mig. Jag måste redan från början, okej. När jag har gjort ett halvår, okej, då har vi gjort en femtedel av resan. När vi har gjort. Så jag har redan där delade jag upp det i fem delmål på en gång. All right. Så ett halvåret var liksom första. Och det gick ändå ganska fort. Nu när man ser tillbaka så bara, men det gick. Vissa dagar var långa dagar. Men det gick. Och jag, för mig är det lättare att se det på ett lite större, längre. Men där är man ju också olika. Så det, men det enda jag vet är att det blir bättre. Och tiden tar en framåt. Så det. Och sen är man inte ensam. Absolut inte. Sen kan det vara väldigt svårt i början att be om hjälp. Det är väldigt svårt. Fast man behöver den så är det väldigt svårt att be om den. Och då gäller också att de anhöriga faktiskt... Man får vara tjatig. Man kan inte vara för tjatig i det här. Men man får ta att man kanske inte får svar. Varje gång man skickar sms eller ringer. För den styrkan kanske inte finns. Men om man också vet att de anhöriga, alla liksom runt omkring en, hör av sig, så ger ju det också faktiskt en styrka av att man vet att folk faktiskt bryr sig. Nej, men man klarar mer än man tror. Ja. Så är det. Och sen får man bara bestämma sig. Det är bara bita ihop ett tag. Det kanske inte är så jättemycket romantik och det kanske inte är så himla mysigt. Men det är bara bita ihop. För att få det liksom att gå. För Signes skull. För barnens skull. För det är för liksom priot är ju liksom att hon ska bli frisk. Att hon ska må bra så möjligt. Ja, men för barnens skull såklart. Så då får man bita ihop och sen får man mer kraft. Man har mer kraft än man tror. När man ställs inför vissa situationer. Men man får ju ganska lite med sömn vissa delar av livet. Men det, ja, det får man. Det kanske det, människan på något sätt är rustad för och byggd för också. Ja, jag kanske kräver lite mindre sömn än vad min sambo gör. Ja. I alla fall enligt mig. Ja. Men det är klart. Och vissa perioder, under vissa perioder när hon äter mycket kortison så sover hon ju ingenting. Så det har ju varit som att ha ett spädbarn som är väldigt det sjukt. Kan innebära... Det är klart det tär på krafterna. Att barnet blir, kan bli aggressivt och sådär. Mycket sådana reaktioner eller? Ja, det är svårt att säga. För Signe har nog varit väldigt mycket arg ändå sen hon blev sjuk. Och det är hennes frustration med sjukdomen. Av att hon inte kan göra de saker hon gjorde innan. Så jag tycker inte att själva kortisonet har inte gjort henne argare. Utan det är mer sjukdomen. Att hon blir frustrerad och då blir hon arg såklart. Hon klarar inte vissa saker som hon har gjort. Och sen är det svårt att förklara för en treåring ibland att hon måste göra vissa saker för att hon ska bli frisk. Att hon måste sondmatas eller att hon måste ta medicinerna som inte är alls är så kul. Men det går. Och då biter hon ihop också. Då biter hon ihop. Och där den envisaste vinner. Oftast är det ju ändå jag. Men hon är ändå... Däremellan så är hon ju otroligt glad. Ja. Ja. Och envisheten tar ju också henne så långt. Och efter hon har gått igenom allt det här så kommer hon ju erövra världen. Det är jag helt säker på. Det finns ingenting som kommer stoppa henne.